Den är värst, den här igen. Jag tycker det ska bli kul att prata om mig själv. Oscar Wilde har ju sagt att om du vill hålla en människa fängslad så låt henne prata om sig själv. Jag är inte direkt nervös, men lite förväntansfull kan jag nog säga. Och sen får vi se om de försöker locka in mig på några sentimentala träskmarker. Vi får se. Tjena. Hejsan, hejsan, alla barn. Jag kan flyga, jag är inte rädd. Jo, inte så enkelt, jag! Om man vill ha lite mera juice. Ja, då trycker du där upp. Upp, bajs. Ja. Otroligt, gud vad fint alltså. Nej, men det är klart vi skrattade, det var så igenkännbart. När vi andra här får frukost så var det så här, varför det här, varför det och varför det. Men här var det bara, ahahaha, just det, vi fattade så här. Bananer och, liksom, och tigerandet och liksom frukter och alltihopa. Det här var en total överraskning. Det står kravmärk på dem. Krav. Ja, välkomna då till min stora dag. Denna egotripp. Och är det något ni vill veta så tveka inte att fråga. Kan du berätta om det här? Jag kan berätta om lite om trasan. Jag fick en uppgift att göra någonting med det julblocket. Och då bestämde jag mig för att inte en tomte kommer över min tröskel. Alltså. Och så tänkte jag, då gör vi något helt annat. Så att då hittade jag på den här figuren, trasan och apan som... Vem hoppar och hojar och jassar och plojar? Jo, balla trasan och bansson. Tarsan har ju en kompis och då tänkte jag att trasan måste ju ha en kompis också. Och då tog jag kontakt med en glad pojke som heter Klasse Möllberg och sa, vill du vara apa? Dansa in i trasans land. Vi hade som princip då när vi gjorde programmen att vi skulle jobba mot vårt eget barn, jag och inte klappa dem på huvudet, de små liven, utan vi skulle göra saker som vi själva tyckte var jävligt kul. Och det funkade tydligen, för programmet blev rätt populärt. Rätt populärt kan man säga. Ja, lite gammal. Nu ska jag berätta lite om bananer. Ja. När mamma och jag kommer med tåg från Hofors och jag är 4-5 år, så kommer det fram en man, klappar mig på huvudet och ger mig en banan. Och morsan håller på att svimma, för det var då Hilding Pettersson. Och han ledde gammeldans i radio. Och sen varje vecka var ju han i radio. Och varje vecka sa min mamma, kommer du ihåg när du fick en banan av honom, Basse? Jag tror att mitt första barndomsminne, det är när mamma kom hem med min yngre bror. Hon la något litet bylte på soffan. Pappa och mamma var ju väldigt stiliga. Jag har ett foto på dem som det ser ut som något Hollywoodpar. Och jag hade gärna ärvt lite av den stiligheten, men jag blev lite mer lik min morbror Tore. Väldigt trevlig, men inte direkt någon nära och flynt-typ, om man säger så. Först bodde vi då i Hammarbyhöjden i en etta. Och sen så fick vi ett erbjudande att familjen fick bo gratis ett halvt år om vi bara kunde tänka oss att flytta så långt ut som till Fredhäll. Åh, herregud. Då flyttade vi in i en murrig etta på Nederbotten. Mm.
Jag är ju kärleksfullt uppfostrad, vilket leder till att man känner sig lite utvald. En liten prins. Och jag fylldes av någon slags högmod. Så att jag kommer ihåg att jag tänkte, jag måste vara adopterad. Jag kanske har kungligt blod. Mm. Jag låg överseende mot honom. Du visste innerst inne att du har kungligt blod. Så här, ja, det är bra. Vi hade relativt knapert, för pappa hade ju inte någon hög lön som svarvare och mamma jobbade då extra i en livsmedelsaffär då för att dryga ut. Och jag tillhör den exotiska skara som aldrig ägt en ny cykel till exempel, vilket då är ofattbart för barn idag. När jag var 4 år så hände någonting som förmodligen formade om mig rätt så radikalt. De trodde att jag hade fått skärlakans feber. Och då fick jag åka upp till ett epidemisjukhus i Söderhamn. Jag hade inte skärlakans feber, men jag fick det där, lustigt nog. Det var ju rätt grymt egentligen. Då lämnades jag utan att pappa och mamma var där, 4 år gammal. Och låg där i 8 veckor. Och då tror jag att jag kapslade in mig. Alltså. Mm. Och lite av det finns väl kvar. Mm. Jag skilde mig lite från andra barn. Jag kommer ihåg att jag tyckte att till exempel Gröna Lund var inget roligt. För att jag blev rädd av berg- och dalbanan och nej, min idé om en rolig dag, det var att gå med pappa och mamma ner till Fridhemsparken, breda ut en filt och ta upp en saftflaska och lite tigerkaka och kanelbulle och titta på när de andra barnen badade. En rolig dag i unga herr Åbergs liv. Jag upplever mig själv som lite autistic light så där. Jag gick in i mig själv och levde i någon slags fantasivärld, tecknade väldigt mycket, gjorde roliga gubbar, roade mig själv och andra. Jag har en teori om att i mitt barndomsland så går omkring en liten främling som inte jag känner riktigt. Mm. Nämligen jag. Mm-hmm. Som inte vet hur han tyckte riktigt. Det som är jag nu, det är någon helt annan. Mm. Jag skulle gärna vilja träffa den lilla gossen. Jag blev väldigt förvånad när han pratade om sitt barndomsland, att han hade svårt för att se sig själv som liten. För jag tycker jag ser Lasse som liten hela tiden. I det han gör och i det han skapar. Hela Stig Helmer karaktär är nu en liten pojke. Du sa ju att du bestämde dig när du var väldigt ung för att bli skådis. Mm. Och jag bestämde mig också och pratade väldigt mycket om att jag skulle bli tecknare. Och då var jag kanske inte mer än 10 år. Och jag tecknade på allt. Jag tänkte, det fanns påsar som morsan tog en bröd i tecknade på. Mammas väninna Valborg Bergström, hon tog med mig till en ABF-kurs. Och där var det en väldigt pedagogisk lärarinna som sa, idag ska vi måla någonting varmt. Så jag gjorde en stor gul sol, en röd himmel så här. Men redan då var jag liksom förstörd av serier och sånt där. Så att jag kunde inte låta bli att rita dit en liten raket också. Och en pratbubbla. Och jag är stolt över den. För att det var en jävla klack. För i pratbubblan står det, kapten löjtnant Wilson anhåller om att få tag sig tröjan. Om man vill ha lite mera juice. Då trycker man på den. Åh, den var dålig då. Den var dålig. Men den satt som en smäck. Och den har jag förberett nu. Konstfack. Mm. När kom du in där och vad hände sen? Jag tror att det var mamma som fick mig. Alltså, av en underlig anledning. Dels att de visste att Konstfack fanns, tycker jag var stort. De sa, du är så duktig på att rita. Kan inte rita lite saker och söka in till Konstfack? Så gjorde jag det och så kom jag in.
Och då blev det en otrolig metamorfos. Från släktens lilla geni till en riktig medelmåtta bland konstnärsbarn och designerbarn. Om man kan snacka om vändpunkter i livet så var ju det den stora vändpunkten i mitt liv. Du skulle bli grafisk designer. Mm. Och så fanns det då de andra som skulle bli... Silversmed, keramiker, teckningslärare, textil inte minst. Vi låg ett bra till hos krukmakarna och textilflickorna, killarna på grafisk form för att... Jag var lite mer mondäna än de här slavshasarna som gick omkring. När träffade din fru? Det var på Konstfack. Det var på Konstfack. När jag gick på Konstfack så såg jag någon jättesöt flicka som sprang över Vita havet, den stora salen, i raggsockor. Och tittade förtjust på henne. Och så småningom så tänkte jag försöka ta kontakt med henne. Men eftersom jag inte ville vara burdus så satte jag upp en lapp på anslagstavlan. Du som springer över Vita havet i raggsockor, kan du ta kontakt med mig på kommentar? Nej! Ja. Åh, vad otroligt. Ja, det är också, hade några andra tjejer sett det där. Kan du inte göra det? Kan du inte göra det? Och så blev vi ihop. Nej, men hallå. Och så blev vi ihop. Sådär, Lasse, det gick ju väldigt fort. Det var, alltså, nu vill vi ju veta. Vad hände då då? Vad hände? Vi började kila stadigt. Alltså, han är ju en mästare på att hoppa över de där känslosamma sakerna. Det är väldigt gulligt. Och sen? Sen efter Konstfack då så var väl planen att jag skulle bli reklamtecknare. Men då började andra saker hända. Den här gitarren som pappa släppade hem. Pappa släppade hem en gitarr och så sa han till mig så här: Lasse, ta den här. Börja aldrig spela trummor för det är bara ett jävla släpande. Så jag började klämma på den där gitarren då. Jag tyckte det var jättekul att klinka lite på den där. Och jag fick ett erbjudande som jag var jävla korkad, för jag kunde inte lira gitarr. En av de första jazzballettföreställningarna i Sverige så skulle de ha någon slags pausunderhållning. Då behövde de en gitarrist. Billig då. Så att jag fick då jobbet 30 kronor kvällen. Så jag satt och kompade den här killen faktiskt 2 säsonger. Ja, nu är det så här. Att jag ska lämna över en liten sak till er. Så får ni gissa. Ja, jag förstod det. Vadå? Det fattar inte jag. Ja, då är det. Är det sant? Så lämnar jag er ett tag så får ni spekulera lite. Ja. Tack. Ja. Mm. Då ses vi snart. Ja, det gör vi. Hej. Och tack för frukosten. Du knäckte någonting direkt. Golf. Fast det är inga golfbollar. Nej, han är för komplex för det. Ja, men det är klart att vi ska spela golf. Det är klart det är golf. En golfboll. En större variant. Nej, jag tror det är ingen golfboll här. Ja. Men vad är det här då? Men det här är en jongleringsboll. Gissar de på det jag har i tankarna, då är de väldigt duktiga. Kära stjärnor, om ni ställer er här mot mig så står jag här. Ja. Jag är ju en anglofil, det vill säga jag är väldigt förtjust i England och allt. De är så galna. Men när man gör en piltavla där 20 sitter bredvid 1, då kan man inte vara klok i huvudet. Och räknar man 15, 30, 40 i tennis till exempel. Ja. Hur är man då skapt? Va? Därför ska jag introducera er i det engelska som finns, nämligen cricket. Ah. Och då är det så här vissa saker som gjorde att det nöt på mig. Nämligen att en åskådare som sitter och sover i stolen förbrukar mer kalorier än spelarna. Tycker jag är en bra sport för mig. Och att första regeln för att man ska introducera cricket. The team that is in is out. Vänta. Till min hjälp så har jag då Skillinge, ladies and gentlemen,
Cricket Club. Kan ni komma fram? Nej. Oj, oj, oj. Nej, men gud, vad många. Nej, men gud, vad. Och de ska då möta ett lag som heter Stars on the Castle Cricket and Bandy Club. Därför bandybollen. Och ni ska få tröjor och en väldigt snygg mössa som min dotter har sytt. Först vill Mattias säga några ord, sen kan ni byta. Ja. Ja, tack för att du har, Lasse. Och jag vill då och Skillinge Ladies and Gentlemen's Cricket Club hälsa stjärnorna on the castle mycket, mycket välkomna. Och när man då spelar cricket så spelar man på en plan som är till formen oval. Men den har en kärna som är rektangulär och den kan ni skönja där uppe. I vardera änden så står det en liten grind. Och ovanpå ligger som ser ut som välsvarvade trådrullar. Det är the bales. Det är de som utelaget ska försöka slå ner med bollen. Och försöka då träffa den där wicketen som heter. Reglerna var ju hopplösa att förstå. De 11 innespelarna, de har enbart det laget 2 spelare på plan samtidigt. Och det tog en väldig tid att berätta om reglerna. Medan innelaget, som är försett med slagträ, de försöker fånga bollen ute, slå bort bollen. Och det är en som är så att icke de där balesen och en wicket. Och det kan uppstå många mycket trivsamma situationer. Försett med då vackra skydd och slagträ. Det är lite brännboll, det är lite En match kan hålla på i 5 dagar och kan då springa och växla och få ett run. Några frågor på det? Till slut var det någon klok som sa, det är bättre vi övar. Jag kände också det. Det är bättre att vi går in i det. Ja. Jo, vi måste småjogga lite. Det gjorde ju de när de kom fram. Liksom. Ja, det gjorde de. Ja, så vi ser lite. Ja. Vem vill prova först? Lasse. Ja. Ja. Anledningen till att jag valde cricket det var ju det att jag var väldigt nyfiken på sporten och aldrig har varit i närheten av cricket. Och inte slagit och inte gjort någonting. Och tycker att kläderna är så snygga. Och att det är en sån vimsigt, härligt engelsk sport. Kom igen nu, Lasse. Bra! Ja! Oh! Bra! Ska du springa? Nej! Och fick inte Lasse springa nu alltså? Ja, inte för det. Om det går ut från banan utan studs, 6. Om det rullar ut, 4. Skulle inte förvåna mig alls om de bara hittade på reglerna för idag. Det är väldigt, väldigt krångligt. Vi har ju en liten strid i bland stjärnorna, visade det sig, nämligen Malena. Oj! Fan! Det är bäst fan! Vi fick slita bort henne från bat-positionen där. Vet ni om att Malena är en enorm tävlingsmänniska? Men du måste vara en jättetävlingsmänniska. Ja, någonstans är jag det. Du blottar dig just nu. Jag tycker det är pinsamt att ge... Ja. Ja. Jag är tydligen tävlingsmänniska. Jäklar, vet du. Kanske därför jag undviker alla slags sällskapssporter. Sportar jag så är det när jag är ensam. Nu vet jag orsaken. Kom igen, Leffe! Yes! Det var väldigt roligt. Fast helt obegripligt. Varsågod och sitt. Riktigt, riktigt. Very British. Ja, man säger ju att definitionen på helvetet det är ett ställe där italienarna sköter byråkratin, tyskarna sköter underhållningen och engelsmännen maten. Men det här ser väldigt gott ut. Så att, varsågod och börja. Men alltså, man förknippar ju det väldigt mycket med din kompanjor, den korte Ardy Struber. Berätta lite om honom, hur ni möttes och så. Jag fick ju det här gitarristjobbet. På ABC-teatern. Mm. Och där dansade hans... Var låg ABC-teatern?
låg på Drottninggatan. Livet är ju en massa tillfälligheter. Möten som leder till olika saker. Och i den här jazzballetten på ABC-teatern så dansade också en dam som heter Astrid Stryver. Och hon var då gift med Ardy Stryver. Så kom Ardy dit och skulle hämta Astrid. Och så började vi prata. Och vi hade rätt mycket gemensamma intressen som är jazz och skämtteckningar och teckning och konst och sånt där. Och i samma veva så fick han ett uppdrag av TV. Och då frågade Ardy mig om jag ville vara med. Rätt lustig metodik. Vi gick till rekvisitan på TV och tittade efter där om vi kunde hitta något kul. Och så tog vi med det som vi tyckte var kul och så gick vi ut på Gärdet och sprang fort som fan fram och tillbaka i trikor så här och gjorde någon slags mystisk humor. Så tonsatte vi det, klippte ihop musik och grejer och sånt där. Rätt absurda grejer. Det var alltså innan Monty Python och det var... Vi gjorde även kortsketcher i massa andra program. Vi gjorde såna här sportsketcher i Träna med TV, heter ett program som Bengt Bedrup hade. Där gjorde vi små kortisar i. Jag tror att Ardy Stryver var en väldigt viktig person för Lasse. Att komma igång med sitt skapande. Och att de hade ett väldigt bra samarbete, som jag förstår det. Men var det där det liksom väckte någon sorts skådespelare med gestaltningskartoner? Nej. Jag har aldrig haft någon längtan till skådespelaryrket. Har du inte? Nej. När jag gjorde till exempel barnprogrammen så var det inte skådespelet jag ville åt. Nej. Utan det var att gestalta det jag hade skrivit. Mm. Så att det var lika bra att göra det själv. Ja, ungefär. Mm. Mm. Och då, du ser inte dig själv som skådespelare? Nej. Ändå har du haft fräckheten och tilldelat dig huvudrollen i film efter film efter film. Ja, det är... I don't trust anyone. Och vunnit Guldbagge. Vunnit Guldbagge, var han ingen skådespelare? Det är inte rättvist. Först så blev jag så här, nej men... Det är så många som kallar sig skådespelare idag. Som egentligen bara dyker upp och säger en replik och går ut. Vi har både starka män och fotomodeller och... plockare från gatan som går in och står och sen är de skådespelare. Lasse borde kunna kalla sig det inför sig själv. Men jag tror att han undviker det för att han inte vill sätta sig i ett fack. Jag tror att han vill vara facklös, han vill vara gränsöverskridande och rörlig och inte stagnera och säga nu är jag det här. Men jag tänkte, under de här åren då hade du träffat din fru också. Hjälpte hon till? Alltså, var hon med i, eller hade hon ett riktigt jobb på scenen? Nej. Hon var textil, va? Hon är textilare. Ja, men... och väldigt duktig textilare. Och det säger jag inte bara därför att hon är min fru. Vi har ett L-format hus och så sitter hon på ena sidan i sin ateljé. Och jag är i min ateljé. Mm. Sen brukar vi ses till lunch. Men småbarnsåren, du har ju två barn. Mm. När kom de? Och... 65 och 67. Och då hade ni hunnit att vara gifta i ganska många år. Den är bra. Nej, vi fick barn till och med så att vi gifte oss när ingen var gravid. Aha. Men alltså, som alla vill veta, vad hände? Alltså, från en dag till en andra så blev du känd. Alltså, när hände det?
Det var väl någon slags syndrom. Först trasan och sen något år efteråt repmånad. Mm. Och sen något år efteråt sällskapsresan. Ja. Så det var rätt kompakt. Ja, det var mycket Lasse Åberg. Jag träffade då Bosse Jonsson, alltså Vikingfilm heter det. Och så pratade vi om svensk film och sån här folklig film var jävligt dålig. Alltså, den var en plump och så, det måste gå att göra en annan film när man håller upp en spegel. Och det kallas för recognition comedy då, man känner igen sig själv i olika situationer och tycker det är pinsamt. Och det där gjorde jag eller det där gjorde grannen. Och då listade vi tänkbara ämnen. Repmånaden, sällskapsresan, så blev det golfaren då som också är en sån här massrörelse. Och då började vi med repmånad. Men då har vi båda käkar av. Albin och vårflannor med ryska bråttabrallor majonnäs. Kortlapp med hushallor. Ja, hushallor. Vad fan får du alltid vara? Sköttryck. Nej, inga jävla bögavstånd. Albin så. Dallot. Går man upp till vassen på här? Repmånad blev ju succé. Ja, hur många 1,6 miljoner. 1,6. På den tiden också. Ja, men jag tror att det kanske var enklare för det är större biografer och mindre utbud så att, ja. Men ändå det visar ju att vår tes om att det här med igenkänning fungerade och då hade vi också listat charterresan och I repmånad så döpte vi min rollfigur till Helge Jonsson, vilket är någon slags internt filmskämt eftersom det var producent Bo Jonssons pappa som hette Helge Jonsson. Men sen när vi diskuterade nästa projekt så tyckte vi att Helge Jonsson hade inte tillräckligt nördklang så där. Och då så döpte vi om figuren till Stig Harald. Men så småningom så... Aj, tusan, jag har ju en morbror som heter Stig Helmer. Där har vi det. Kan flyga, jag är inte rädd. Jag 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 är inte rädd. Hur är det? Va? Hur mår du? Bra. Jag håller på med yoga. Lite avslappningsövningar. Isometrisk träning. Jaha. Jag själv tar med ett jammet. Ska du ha? Nej, tack. Jag tål inte stark sprit. Nej, vem fan gör det? Alla har vi varit med i stigande situationer när man är helt lost. Sådär. Jag tror att Lasses filmer blev så succéartade för att han fick så många andra människor att bli sedda. Genom att han iklär sig den här töntiga, fåniga, tafatta människan så kände många igen sig i honom och i situationer. Och det var det han ville också. Det går ju fortfarande folk som åker till Mandus och letar efter Peppes på Dega. Liksom. Det är sådär liksom. Då letar de på fel ö. Ja, precis. På Kanarie. Ja, Kanarie. Jag har ju ingen aning om vilka scener det är som kommer att bli minnesvärda för publiken. Och den scenen i första sällskapsresan som det pratas mest om, det är ju den här juice-scenen då. Och det är ju en sån här vandringshistoria som jag fick från en flygvärdinna. Om man vill ha lite mera juice. Vad trycker du där upp? Nej. Jo. Där. Ja. Visst. Nej, nej, nej. Nej. Sånt, nej. Så kommer flygör till. Juice. Whisky. Och när vi spelade in den så hade vi inte någon uppfattning om att den skulle särskilja sig från övriga scener. Men det är någonting med den scenen som verkligen har appellerat till folk. Det är lite svårt med det, för man blandar ihop väldigt mycket om man inte är extremt påläst. När gjorde du till exempel den här musikturnén med Janne Schaffer i Electric Banana Band? Liksom? Vi gjorde en liten turné 81 och när vi då hade 62 åskådare i Uppsala så tänkte vi kanske inte var någon bra idé. Och sen låg vi i malpåse i 20 år.
Det är så. Ja, men, ja. Precis. Men så fick vi då erbjudan om att göra en turné. Och då tänkte vi, fan, kan jag inte hålla på harvar med gamla låtar? Vi skriver lite nya låtar. Mm. Mm. Och då kom ju då Maja, Pirajan, och så kom så och så vidare, en bunt sådana där. Banankontakt har jag i huvudet. Svampen inte minst, vinjetten till svampen. Jag vill bo i en svamp, annars får jag kramp. Och då plötsligt, så, eftersom de låtarna nöp och kom ut, så plötsligt står vi då på Hawaii-scenen på Hultsfred med Banombandet. Och vi kommer ut på scenen där och det är 20 000 personer. Saker med Electric Banana Band som olika musiker skulle sälja sin morsa för att få göra. Förband till Spandau Ballet. Vi har varit med i Melodifestivalen. Vi har ju sålt dubbelplatina, det är ju fantastiskt. På en slags lek. Nu så är det så att jag skulle vilja låna Leif och Claes för att ha en liten repetition med dem. Och så flickorna får gå och ta en liten stödhuk på rummet och läsa något vettigt eller göra vad ni vill. Så ses vi så småningom till en hoppas jag, trevlig aktivitet. Jo, jag tänkte att vi skulle bjuda damerna på någon liten enkel koreografisk övning. Och då undrar jag om det blir bäst om jag står mellan er faktiskt. Mm. Och då fejsar vi, damerna sitter där. Mm. Och sen busenkla steg. Vi ska se, vi har lite musik här också. Är det till kaffet detta? Ja, just det, efter som en slags avrundning på. Då har jag tänkt att man bara går. Stanna. Sen till sidan. Tillbaka. Ja, det är någon slags dans som Lasse hittar på. Jag fattar ingen idé. Det är nästan så att man tror att det är någon baktanke. Ja. Jag ser fram igen. Vi har övat på några danssteg. Jag vet inte ens vad vi ska bara göra det, så jag förstår inte riktigt varför vi ska göra det, eller hur, eller ja, så. Jag fattar inte. Fram, tillbaka, så. Ja, vänster andra gången, alltså. Jaha. Ska vi köra? Vi prövar. Lasse som koreograf är, ja, jag måste säga att han är urusel. Nej, det är inte så. Ja, förlåt, det är ju något sånt. Ska vi ta vänsterfoten eller högerfoten alltid? Fast när vi går framåt, så måste vi stämma. Ja, det måste bli höger. Jag hoppas att Lasse har någon plan med det här, för att det verkar lite torftigt. Och sen. Som vanligt så kan ju en repetition se väldigt torftig ut innan det här fullödiga koreografiska mästerverket får blomma ut. Men det kommer att bli andra bullar ikväll. Han är här 5 gånger om dagen. Han måste vara bulimiker. Nej. Han har väl barnbarnen hemma? Ja, vi får hoppas det för hans skull.
Hej Ulf. Jo, det är en liten stund kvar till middagen. Är det okej om jag tar en liten dämpare? Ja, det ser verkligen ut som du brukar stoppa i mycket sånt där. Ja, jag har ju sån här positiv bulimi. Positiv bulimi? Ja, jag hetsäter men jag kräks inte. Är det okej? Okay? Ja, det är fantastiskt. Vi ses sen. Vi ses sen. Ha det bra, hörru. Ja, tack, hej. Hej, hej, hej. Hej. Ja, och det var väldigt roligt att ha Lasse Åberg i köket. Vi tackar för det. Hej, hej, hej. Jag tog med trasan här som jag tänkte du kunde... Ah, det är du som ska hjälpa mig efter maten idag. Disktrasan. Disktrasan, det är jag. Det är du. Vad snygg den var. Ja, den är söt. Kom in, kom in. Ja, tack. Tänkte vi skulle kolla på några saker. Det är ju sista dagen idag och du ska ju busa till dig lite ikväll och göra en liten annorlunda middag. Ja, det har ju varit rätt gedigna sittningar så att jag tänkte, det har fixat rabarbersoppan. Rabarbersoppan är kokt och klar och på kylning. Och lammet. Lammet är filéat och ligger jättegott. Och tonfisk, carpaccio. Tonfisken ligger i frysen, väntar på att bli skivad. Och det viktigaste, hur har det gått med Chassagne Montrachet? Oh, det har gått så bra. Det har gått så jättebra. Från en av mina absoluta favoritodlar. Bara dricka rakt upp och ner idag. Och så får de andra någonting annat. Ja, det ger dem någon lådvin. Mm. Det är underbart. Okay. Tack snälla. See you, man. Yeah, see you too. My baby, me and my gal, we have a radio. To hear the sounds we love well and then use that. Utmärkt. Ska vi se, då sätter vi Claes här borta och han är ju, tycker jag, en liten soffpotatis som får bli där. När det är min dag så måste det bli lite tvistat på något sätt. Det åligger ju mig att göra någonting som är lite... Schackhäst, två steg framåt, ett till höger. Ångfågel till Malena och lite frukt till Maria. Det blir bra. Det ska bli trevligt att se hur gästerna reagerar på denna något märkliga meny. Varsågod och sitt. Jag vill naturligtvis ha sångfågeln där. Och fruktflickan där, och så vill jag ha soffpotatisen där, och korpfotbollen där borta. Fruktflickan, åh, det är fint alltså. Ja. Nu så ska ni vara med om ett litet äventyr som jag tycker är fruktansvärt intressant. Nämligen att äta middagen baklänges. Nej. Och då börjar vi med kaffe och konjak. Då jag gjorde det förra gången, då backade vi in med taxin, skällde ut rockvaktmästaren, bad att få in fulla askoppar och groggar. Sen var det kaffe och konjak och sen kom då desserten. Ja, ja, det är det. Jag visste att det skulle vara något sånt. Jag visste att det skulle vara en slags tvärt emot middag baklänges. Jag hade gissat det och det var så. Han är så klurig. Som ni ser så är det en lätt dessert. Oj, oj, oj. Mm. Vi... Så fin. Jag måste fråga dig. Jag har ju förföljt dig en gång. Vilket jag erkänner första dagen. Det hörs mycket om det. För om jag vågar mig så långt som att förfölja dig. Så tror jag att fler har gjort det. Skriver du mycket autografer? Ja. Ställer du upp på bilder? Ja. Det... Finns det någon gång du känner att nej? Och du har sagt nej? Inte vad jag kommer ihåg, att jag har varit elak mot någon som har kommit fram och bett om en autograf. Det kan jag inte komma ihåg. Jag försöker nog ha distans till det här kändis. Dessutom, om man nu har bestämt sig för att vara nylle, då är ju Sverige ett fantastiskt land. För att folk är så relativt hämmade ändå. Ja, så att jag tycker titt, pek och visk. Tisslas och tasslas istället för att göra någon slags approach. Det är bara ungarna som kommer fram. Vad är din drivkraft, Lasse? Du pratar någonting om att det här med att du måste hela tiden erövra nya saker. Vad är det som gör att du... Lust, tror jag. Det är lust, det är kul. Är det något du inte har gjort av det? Konstsim har jag inte.
Jag blev ofta anklagad för att vara mångsysslare, men jag har ju funderat naturligtvis. På ett visitkort står det kreatör och på ett annat visitkort står det filmstjärna med mera. Det är en sån där blygsam titel som jag gillar. Jag tycker det är kul att pricka av grejer. Nu har jag gjort det, nu har jag gjort det, nu har jag gjort det. Och nu har jag varit med i Stjärna på slottet. Det som jag uppfattar som mitt yrke, det är ju designer, grafisk formgivare och tecknare. Jag tror att tecknandet har bidragit väldigt mycket till mina idéer och sådär. Så att jag har ju byggt min personlighet på en teckning, delvis på tecknandet kan man säga. Men jag gör ju saker som roar mig. Oj, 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 oj. Är vi på varmrätten nu? Ja? Nu är vi på varmrätten. Ja. Hörru du Lasse, jag är lite nyfiken på det här med ditt hjärt, pacemaker och så vidare. Upptäckte du det själv eller? Oh, ja. Det var efter en rätt ansträngande period och sen en fest. Och det kallas för en sån här festhjärta faktiskt. Uh-huh. En kombination av tuff arbetsperiod och sen att man slarvar lite. Uh-huh. Vi var uppe i Falun och på vägen hem i bussen så kände man något konstigt hackade liksom. Jag fick någonting som heter arytmi. Plötsligt så bär sig hjärtat underligt åt och pumpar inte som det ska. Då blir man ju väldigt trött och då måste man åtgärda det på något sätt. Så att det är en rätt viktig muskel. Ja, men var du rädd på riktigt liksom? Det blir ju så. Ja. Det är för mig självklart. Ja. Men nu plötsligt är ju dels med tilltagande ålder. Men också en sån här grej gör att livet är ändligt. Va? Och då är det tamtusan att vara här. Ju äldre man blir, desto mer blir ju döden en realitet. Jag kan ju kallt räkna med att jag har utmätt tid. Alltså, livet är ju inte oändligt längre som det var när man var 20-30 års åldern. Så småningom gjordes en sån här konvertering då. Och, det kan och då, säga då startar man om hjärtat, eller hur går det till? Ja, precis. Klatt sådär. Så. Det blir medicinering då. En pacemaker. Jag frågade naturligtvis ängsligt läkaren, för det är en liten batteridriven grunkare här. Hur länge räcker det här batteriet? Ja, enligt den här tabellen så 219 månader. Vänta, får se. Hur mycket är det? Vänta, får se. 12. Jaha, ja, men då räcker det nog. Alltså, du sa att du blir rädd. Vad innebär det? Ja. Jag har så mycket kvar att göra, jag vill inte dö, du vet, vanliga. Fast det är ju inte synd att det skulle sluta på det här sättet, och, lite det. Nu tänkte jag att gå och titta till förrätt. Så att jag lämnar er en stund. Hälsa Ulf och tacka för lammet. Och med Lasse känns det som att han tycker inte om att vara sentimental. Han sätt att beskriva farliga, det är allvarliga saker i det här fallet. Det är hans hjärtfel så går han runt omkring och skämtar om det istället. Han är en nöt som man vill knäcka, tycker jag. Ja. Man vill liksom... Jag har en kamrat som precis är som Lasse också. Som inte, och det är integritet och det är lugnt och sansat. Jag har en pappa som är också väldigt, väldigt tyst. Och lugn och heter Lasse. Jag skulle vilja komma åt det där när han är helt liksom i ett med kärlek och ömhet och bara liksom känslor. Funkade det med käket, tycker du? Alla är nöjda och tycker att de är tyvärr nästan inte ens märkt att det är baklänges. Hur går det med förrätten här då? Jag tänkte att du skulle få hjälpa mig. Pensla? Nej, jag tänker att du ska få strö. Så att du får exakt så mycket svarta och vita frön som du önskar på den här förrätten. Stämningen vid middagen blev inte så uppsluppen som jag trodde på grund av det här bakläggningskäkandet. Det verkar som de utan att blinka pressar i sig middagen baklänges. Jag tycker att det är väldigt gott dessutom och nästan inte reagerat. Det var förvånande. Kul det var att du kom in och kunde titta till förrätten. Så här, sent på kvällen. Då får du gå upp och sätta dig igen så kommer jag upp med det här. Tack. Hej. Hej. Vad har du gjort? Wagner är i toppform. Jag har bara inspekterat förrätten.
Oh. Fattar han den här grejen med baklänges? Gick han i baklås? Nej, han är väldigt road. Men jag blir så fascinerad. Jag märker på mig själv att jag är väldigt känslostyrd, Lasse. Ja. Hur tycker du att du står i kontakt med dina känslor? Ja. Jag känner mig rätt så inträngd i ett litet hörn när jag ska sitta och redogöra för olika känslor. Det är inte riktigt min grej. Men det är väldigt kul. Alltså. Det är... När du blir förälskad i en människa och ändå kan handskas med dig, hur tar det sig uttryck? När du känner så här otrolig frustration och förbannad, arg, ledsen, glädje och kanske ett känslolöse. Hur tar det sig uttryck? Jo, det kändes som han var lite pressad där ett tag av framförallt Maria som gärna ville ha fram, ha svar på vissa frågor. Och känt den där faktiska och nästan helt närvarande dödsångesten. Nu äter jag den här. Nu äter jag. Det är svårt att säga åt Maria på skarpen att nu får du backa lite. Är du rädd för att liksom explodera? Jag är ju ingen utåtagerande person direkt, som du kanske har märkt. Nej. Men är det en personlighetstyp? Jag förstår ju Lasse så väl. Jag har ju själv en pappa som säger väldigt lite. Men han visar ändå, och man behöver inte berätta om allting för att bli intressant. Du är väldigt lik min pappa. Den älskade pappa Lasse. Okay. Lika gammal som honom och... Det blir likadant utseendet också. Det var ju lite märkligt att höra att Malena tyckte att jag var lik hennes pappa. Dessutom lika gammal. Jag som uppfattat att jag är jämngammal med Malena. Det var en chock. Jag hade inte räknat med att hon skulle liksom smyga in och vara min styvdotter. Jag vet inte varför jag sa det, men jag blir så rörd när jag ser dig. Och då... Han är... Men känner du känslor som eufori? Oh ja. Oh ja. Hur ser du ut då? Som jag gör nu. Alltså jag var lite rädd att jag låg på för hårt. För att han skulle berätta om sina känslor och hans passion. Men jag förstår att Lasse har sitt sätt. Och jag har ändå fått en god känsla för hur han tänker och känner. Men det är ett Lasse-sätt. Nu ställer jag en fråga så här. Hur mycket pippa var det på 60-talet? Nej, jag ska gå så här. Nej, jättebra fråga egentligen. Ja, det är en bra fråga. Vi tar det sen efter sen. Men, ja, men sen, jag tänkte bara en sak, Lars. Att ser man Lars eller Lasse? Jag har alltid hetat Lasse. Du har sagt Lars eller Lasse. Men du är ju Lasse. Ja, men jag är sådär. Men han är ju Lasse Åberg. Nej, men Leffe säger mina kamrater. Gör då? Ja. Det är roligt att det är du som säger Lars av alla. Ja. Men ditt namn är Lasse. Ja, det har ju blivit filmnamnet på sätt och vis. Ja. Ja, för jag tänkte på allt du har gjort och sådär. Tycker du så här att ja, jag har gjort det bra? Jag har lärt mig att glädjebearbeta. Jo, men det är ungefär som sorg. Man bearbetar sorg, man måste också bearbeta glädje. Så man inte är lycklig för att man har fått pris eller sådär, utan att du verkligen uppskattar det. Fan, måste... För du fick ju Guldbagge också. Och den, var du inte glad över den? Jag var jätteglad. Ja. Och väl överraskad faktiskt. Och Bergman... Priset var jag totalt knäckt. Jag fattade ingenting. När jag fick Bergmanpriset så var jag helt tagen på sängen. Jag hade ju inte en susning om det där. Att jag blev verkligen överraskad. För att då är jag ditkallad som Guldbaggeutdelare. Och står på scen och ska dela ut ett pris då. Så kommer plötsligt Göran Donner in och pockar på någon slags uppmärksamhet. Jag fattade ingenting. Då var det motiveringen att jag hade fått svenska folket att gå på bio, tyckte Ingmar. Mm. Men det är du stolt över?
Ja, och glöm inte korten, för de här kan ni sälja på Blocket eller arbetslösa. Det är signatur där. Vilken häftig dag, Lasse. Nu slutar jag inte säga Lars, Lasse. Vilken häftig dag. Ja. Tack för det. Den är inte slut än, förstår jag. Men alltså, det har varit en fröjd. Ja, otroligt roligt. Jättetrevligt. Jag har inte tyckt att det bara var min dag idag, utan jag har känt att alla har deltagit i alla dagar på något sätt. Och jag tror att jag gled igenom det rätt så smooth. Hörrni, alla har ju delat ut små presenter. Jag tänker fortsätta och inte göra någonting. Nej. Några små champagneglas och ett vinglas. Så kan ni skicka bort lite damla. De är så fragila här, så jag törs inte. Nej, men gud vad fint. Jag tror Lasse är superkänslig längst in. Det finns ingen tvekan om det. Men han är inte den här extroverta figuren. Och i en sån här grupp så är ju Lasse perfekt balans. Han är som balsam på allas känslosamma utbrott. Så. Allt jag har berättat idag har jag då i eftermiddag skrivit och tryckt en bok med. Som heter Åberg från A till Ö. En varning. Detta är inte en kokbok, trädgårdsbok eller deckare. Och så ingår ett bibeljätt till museet. Nej, då fick du det. Mm. Då fick du det. Alltså Lasse som person är ju en väldigt varm person. Väldigt varm och godhjärtad, märker man. Jag tror att hans humor har gjort honom till den han är. Han gillar att leka. Det är bra. Äldre män som gillar att leka, det är. Jajamensan, till Mugana. Stig Helmer Toy. Ja. Det är ingen som kan fnissa så fint som Lasse. Lasse är skärmören. Han må göra lite väsen av sig. Men inte fan hade han svårt för tjejer. Hörrni, vi har ju tränat lite. Jag tänkte ha en liten föreställning för er. Går det bra? Eller? Ja, det låter helt undvist. Jo, då är det så här att oavsett vad jag gör i mitt liv så kommer folk främst att komma ihåg mig som en av deltagarna i ballongdansen. Det var ju Sven Melander som frågade då mig om jag ville klä av mig naken och ha ett par ballonger framför mig. Självklart, sa jag. Det är klart jag gör det. Så kaxig var jag väl ända fram till själva ögonblicket då man skulle liksom gå ut där naken. Jag är förvånad över att vi tordes faktiskt. Det var Melander, jag och Bosse Larsson. Dessutom så vevas den ju hela tiden och finns förmodligen ute i cyberrymden. Men ja, det är kul att ha gjort faktiskt. Under rubriken Udda upplevelse. Om nu ballongdansen skulle ha varit med på Nobelfest så skulle den ha sett ut ungefär så här. Kan ni komma? Ja, visst. Gärna. Jag tänkte, det här blir jätteroligt att göra en slags pastisch på ballongdansen i finkulturell tappning, men jag känner att den hade behövt repeteras lite mer, tror jag, för att få sin fulla kraft. Det här är sista kvällen på slottet. Det är lite sorgligt. Det har varit väldigt, väldigt roligt på det sättet att jag har kommit de här människorna nära.
Och det är roligt, för det gör man inte så ofta i vuxen ålder. Jag känner mig alldeles tom. Jag vet inte, sån där chock efter veckan. Man, alla hade en historia att berätta. Och jag blir väldigt berörd av alla berättelser. Och känslomässigt har varit en fullkomlig bergdalbana. Jag har inga ballonger kvar. Alltså. Det är väldigt speciellt. Jag tror att alla människor skulle behöva vara med på Stjärna på slottet. Därför att då skulle man må mycket bättre. Jag har varit med om en resa den här veckan. En jättelång resa, eller en kort resa. Men det har varit otroligt vackert. Alltså jag är jätteglad. Så väl inrepeterat till att... When will I see you again? Det ska bli lite tragiskt nästan att lämna gänget man har bott ihop sig på detta underbara lilla nyllekollo. Hej Lasse. Hej baby. Hej då. Kul. Glöm inte kondomen nu. Du får träna på det. Det kommer bli en klassiker, jag lovar. Ja, jag kommer att hålla kontakten. Och Malena och jag ska gifta oss nästa år. Ja, det får du gärna. Hej då. Fick du mitt nummer? Ja, det är bra. Mitt också, va? Ja. Jag kommer sakna de här människorna faktiskt. Det kommer bli jättekonstigt att bara... Man har liksom rivit upp i sig själv och pratat och blottat. Man har fått kliva innanför Leif och Lasse och Claes och Malenas officiella hudar. Och det är så otroligt vackert, tycker jag. Awesome. It's a long time.